Smålands sköna dalar. Katthult, Lönneberga, det var den gossens hem. Emil i Lönneberga, han som bodde på gården Katthult i Lönneberga socken i Småland. Har du någonsin hört talas om honom? I Lönneberga där fanns det inte en enda människa, det kan jag försäkra, som inte kände till katthultarnas hemska lilla pojke. Den där Emil som gjorde fler hyss än det var dagar på året. Stackars Svensson i Katthult, det har det inte lätt. Vad nu då? Som barn han var, ej värre tänkas kan. Och Emil var det namn han bar, ja, Emil hette han. Ja, stackars Svenssons i Katthult som hade en sån pojk. Här till exempel, när hans pappa hade glömt sin hatt vid Katthultsbäcken. Vad gjorde Emil då? Inte av elakhet gjorde han den, nej, han ville bara se ifall hatten flöt eller inte. Geda mig som barn han var, ej värre tänkas kan. Och Emil var det namn han bar, ja, Emil hette han. Emil var hygglig på det viset att han sällan gjorde samma hyss 2 gånger, utan hittade på nya hela tiden. Skitstövel! Nej, de stövlarna var verkligen inte vattentäta. Men det kunde ju finnas andra som var det. En god sak med Emil, det var att han ville undersöka allt. Hur skulle man annars få veta någonting här i världen? Ja, det håller vatten bättre än mine. Hur kommer det sig? Emil! Emil! Jag är väl inte galen heller. Det som var bra med den här snickerbon, det var att den kunde haspas både från utsidan och från insidan. Emils pappa haspade den på utsidan
när han inte ville att Emil skulle kunna komma ut, och Emil haspade dem på insidan när han inte ville att hans pappa skulle kunna komma in. Klokt och bra båda delarna. Ja, sitt där då och tänk över din hyss. Det kan du behöva. Varje gång Emil satt där i snickarboden tällde han sig en liten rolig trägubbe. Det här är nog den största trägubbsamlingen i hela Småland. Ja, det var en vacker liten samling. Och fler blir det, undan för undan. Katthult var en liten fin gård som låg på en kulle bland äppelträd och syrener. Och runt omkring låg åkrar och ängar och hagar. Det var här Emil bodde. Ja, och så hans pappa förstås. Han hette Anton Svensson. Och så Emils mamma. Hon hette Alma Svensson. Vad får vi till middag idag? Köttsoppe. Det är gött det. Och Emils syster som hette Ida. Hur ger de mig köttsoppa nu igen? En dräng som hette Alfred och en piga som hette Lina. Bara dra på. Bara stann inte. Bara dra på. Ja. Ja, och så Krösa-Maja, henne får vi inte glömma. Hon var en liten rask torparkärring som bodde i en stuga uppe i skogen. Men hon kom titt och tätt till Katthult för att hjälpa till med byk och korvstoppning och sånt där. Och för att sätta skräck i Emil och Ida med sina hemska historier om mylingar och gastar och spöken och mördare. Djur fanns där också förstås i Katthult. 2 hästar, Marcus och Jullan. 2 oxar. 8 kor och 3 kvigor. 3 grisar. 10 får och lamm. 15 höns och en tupp. Och en katt. Du är en snäll katt, du Månsan. Två saker hade Emil som han tyckte mycket om. Det ena var en mössa som hans pappa hade köpt åt honom en gång när han var i stan. Det andra var en träbössa som Alfred i sin godhet hade täljt åt honom. Det gick nästan inte en enda dag utan att Emil gjorde hyss. Pang! De hade aldrig en lugn stund i Katthult. Och det fick de minsann höra runt om i Lönneberga. För varje gång sprang Krösa-Maja omkring i bygden och berättade det vitt och brett. Nu ska vi få höra vad Emil den olyckaste till. Emils mamma var duktig i skrivning och varje kväll skrev hon upp Emils hyss i en blå skrivbok. Fast Emils pappa tyckte det var onödigt. Vad ska det du tjäna till? Med alla hyss han gör den ungen så sliter du ut våran blyertspenne. Har du tänkt på det? Då köper jag en ny. Du är inte rädd för utgifter du inte. Men Emils mamma hon skrev: Gud hjälper mig för den gossen. Idag har han suttit i snickarboden hela dagen. Den natten hände det något hemskt i Katthult. Men den gången var det nog inte Emils fel. Kära barn, vad skriker du för? Det var en råtte och sprang rakt i ansiktet på mig. Och hur var det? Har vi fått råttor i köket? Jo, det var snyggt. De kan ju äta upp och bröd och fläsk för oss. Ja, och mig. Ja, men vårat bröd och fläsk. Tänk på det du. Här är råtthålet.
En sån rackare va? Ja, det får vi laga. Och du Lina, du får ha kattaoster på nätterna hädanefter. Och så ska jag sätta dit min lilla råttfälla också. Ja, men nu går vi och lägger oss igen. Och du Lina, sov en stund till du. Snart ska du ta mjölke, vet du. Ja, jag kommer. Varje morgon när Lina hade gett sig iväg till mjölkningen brukade Emils pappa sätta sig i köket och dricka sitt morgonkaffe i lugn och ro. Han tyckte om att sitta där alldeles ensam och höra fåglarna sjunga och hönsen kackla utanför medan han drack sitt kaffe. Pom, pardon, pom, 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 pom. Upp. Är du redan uppe, Emil? Ja, för jag ska gilla upp min råttfälla. Ja. Men råtta kommer inte förrän till natta, förstår du väl? Nej, men då åker hon fast. Det är ett som är säkert. Ja, då blir det inte nådigt till var rått inte. Bom, bom, badum, bom. Hur många trägubbar har du fått ihop? Har du räknat dem? Ja, 97 stycken. Det var så mattan. Har du gjort så många hus? Alla de där trägubbarna finns kvar än idag, utom en som hans mamma grävde ner bakom vinbärsbuskarna för att den var så lik prosten. Man kan inte visa prosten på det sättet, sa hans mamma. Vet du, Alfred, när jag får ihop 100, då ska jag ställa till kalas här i Snickerboa. Jaså, vem ska du bjuda då? Bara dig. Aha. Du och jag, Alfred. Det vet du. Tror jag det. Du och jag, Emil. Nu du Månsen, så är du så god att ta den där råtta åt mig i natt. Gud som har barn, jag har sett mig som liten när vart jag med över. Nu sov hela Katthult. Lina på en knölig madrass i sin kökssoffa, precis som 1000 andra pigor i Småland. Emils pappa och mamma och lilla Ida sov i kammaren bredvid köket. Alfred sov i sin torftiga drängkammare precis som 1000 andra drängar i Småland. Ja, nu sov hela Katthult, både människor och djur. Bara Månsan var ute och jagade råttor, fast på helt andra ställen än i köket. Och i sin säng i kammaren låg Emil pin klarvaken och funderade. Det är kanske inte så bra att råttfälla står precis vid råtthålet. Och kanske blir misstänksam när hon får syn på den så där med samma. Jag skulle kanske sätta den i ansiktet på Lina. Det där råtta ränner om nätterna. Men då vaknar hon väl och skriker. Lätt skrämd som hon är. Under bordet. Där blir bäst. För dit går nog råtta och letar efter brödsmulor. Och då får hon se fläskbiten. Och sen kröp Emil till sängs och somnade mycket nöjd med sig själv.
Da doj di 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 da di daj da da do. Di daj da da do. Di daj da daj da da daj da da do. Di daj di da daj. Det var i alla tider. De är så glada så de skriker för att råtta är fast. Fort ut i snickerboa med dig! Innan pappa får stå på en råttfälla. Annars tror jag din sista stund är kommen. Ja. Mamma, med Bisse! Bysse, ja. Emils mamma haspade på utsidan för att Emil inte skulle kunna komma ut. Och Emil som vanligt på insidan för att hans pappa inte skulle kunna komma in. Han tyckte det var bäst att de inte träffades på ett par timmar. Och det tyckte hans mamma också. Emil satte sig till rätta och började tälja sin 98:e trägubbe. Och han gladde sig åt att han ändra dagen skulle ha 100 så att han fick ha sitt 100-gubbe-jubileumskalas. Fram på eftermiddagen blev han utsläppt i vanlig ordning. Få pall till middag idag. Härligt! Du kanske inte vet vad palt är för någonting. De hade just slaktat en gris i Katthult och då måste man passa på att göra palt. För det gör man av grisblod som man blandar med mjöl och kokar till stora svarta klumpar med fett fläsk inuti. Så ja. Det smakar som blodpudding fast olika och mycket bättre. Jag ska äta 18 stycken. Ha, det får du inte för pappa. Och då orkar bara en, så det är så. Vad är han förresten? Han ligger där ute och vilar sig. I vanliga fall brukade inte Emils pappa vila sig förrän efter middagen. Men han var väl särskilt trött idag. Man blir kanske det när man börjar dagen i en råttfälla. Emil skämdes när han såg kluten omkring pappas stortå. Och han ville gärna göra sin far lite glad igen. Pappa, vi får pall till middag. Titta här. Titta pappa, så mycket paltsmet. Oj. Åh, Gud hjälp! Emil! Nej, Emil! Fort ut i snickerboa med dig! Förgrömmade unge! Vänta bara du! Vänta bara! Åh. Nu är det slut med kära far Katthult. Emil en olycka har slagen så blod stritter. Oj, oj, oj. Du kan väl skrapa upp där ute så det räcker till en 3-4 palter. Nej, det som är förspilt, det är förspilt. Hihi, vi får ingen middag alls idag. Jo, Emils mamma satte Lina till att göra raggmunk istället. Du kanske inte vet vad raggmunk är heller. Det är en sorts pannkakor med riven potatis i och det är mycket godare än det låter, det kan jag försäkra. Nej, nu måste väl middagen vara klar snart. Det är långt över tiden. Ja. Nu är jag trött att springa och ta ut dig. Teckenblås! Ska du springa omkring i bara skjorta hela dagen? Ja, det var väl ändå inte Emils fel att hans pappa just då kom in genom dörren vild av hunger och fick... Emil! Nej, snickerboa, Emil! Emil!
farsan i vägen överallt. Man kan inte ens gilla upp en råttfäll utan att gå och fastna i den. Det var inte alls så här Emil hade tänkt sig sitt 100-gubbesjubileum. Det var ju lördagskväll så han kunde inte ens bjuda Alfred som han hade tänkt. Amanda, jag vill dig längre älskar, ty nu en annan mitt hjärta fängslar, och hon ska bliva min trogna brud. Gråt ej Amanda, nu är det slut. Och en sån usling. Amanda dignar då ner till jorden. Att himlars Gud, vad är jag och orden? Må Gud alena nu straffa dig som är så otrogen emot mig. Nej, det var verkligen inte som Emil hade tänkt sig. Var det fasoner, sitta här i bara skjortan en hel lång evinnerlig lördag? Nu var han arg, Emil. Men det var väl i snickarboden de ville ha honom, de där människorna i Katthult. Och då ska de få det också. I det ögonblicket fattade Emil ett hemskt beslut. Han skulle stanna i snickarboden resten av sitt liv. Ensam och övergiven av alla skulle han stanna där så länge han levde på jorden. Då blir du väl äntligen nöjde. Men försök inte komma in i snickerboa. För då skjuter jag. Emil lille. Du behöver inte vara rädd längre, Emil. Pappa har lugnat sig så du kan komma ut nu. Ha! Varför säger du så? Kom ut nu, Emil. Jag kommer aldrig mer ut. Och försök inte komma in. För då skjuter jag. Nej men kom ut nu, Emil. Så jag får tala med dig åtminstone. Nej men, Emil. Emil. Nej, har jag sagt. Emil sitter i snickerboa och säger att han aldrig vill komma ut mer. Vad är det för galenskaper? Du måste komma ut och tala honom till rätta, Anton. Ja. Emil? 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 Ja, du kommer väl ut när du blir hungrig. Haha! Emils pappa visste inte vad Emil hade i en låda in i spisen. Ett litet präktigt matförråd, ja minsann. Illslug som han var så hade han nog sett till att han inte skulle svälta ihjäl i snickarboden. Då får vi ta ut det med våld. För där inne kan ju inte sitta hela natten. Försök bara. Den första som kommer in, den skjuter jag. Ja. Emil! Kom ut nu så går du och jag till sjön och bader. Åh nej. Sitt du på bänken med Lina. Gör det för all del. Ja, jag stannar här. Låt den sitta till han tröttnar då. Kom, vi går och lägger oss. Nej men, Kom nu. Fram med elände, jämt och samt. Anton. Kan ni inte få sova på nätterna heller? Ja men, Jag bara en kunde lita på att den verkligen satt kvar där inne, den förgrömmade ungen. Då skulle jag vara glad. Det var en sorglig lördagskväll. Emils pappa och mamma saknade ju sin lilla pojke som brukade ligga där borta i lillsängen med det ulliga huvudet på kudden och sin mysse och sin bysse bredvid sig. Amanda gångar sig ner till stranden. Hon tager avsked med vita handen. Adjöss, farväl min otrogna vän. Vi träffas åter i himmelen. Och när
Herman skulle jag vilja tala med. Ja, varför det? Jo, den har lövet, det har en lövet. Glöm inte det, Alfred. Ja, men jag kan väl inte hjälpa vad den där Herman går och gör? Ja, men bara inte du gör likadant. Ja, men jag har väl inte lovat dig något särskilt? Jo, då har du visst det. Jag skulle kunna gå med Alfred och bada ett slag och krypa in i snickerboa igen. Det gör jag. Emil förstod genast vem det var som hade lagt på haspen utanför. Jag ska visa henne det Mara. Hej demone! Här ska du få se på en som kan klättra. Vad är det? Titta, det är en myling på taket. Nej. Den där lilla mylingen känner jag igen. Mylingar, det var en sorts små spökbarn som de var så rädda för i Småland förr i tiden. Och de hade Krösa-Maja berättat många hemska historier om. Kom ner nu, Emil. Nej då, nu ska jag riva den här snickerbo och aldrig sitta här något mer. Nej, kom nu så går vi och badar. Hopp! Och Lina som trodde du var en myling. Jo, det var den lördagskvällen det. Du simmar ju riktigt bra. Ja, det är tack vare dig, Alfred. Du och jag, Alfred. Du och jag, Emil. Tror jag det. Och så var den dagen slut. Men det kom nya dagar med nya hyss. Nu ska ni få höra hur han i grönsakssoppan dök på huvudet ner och sen satt där stenhårt fast. Ut i sin soppskål ty hans öron var för stora, så det blev att fara till doktorn det med hast. Hureda mig som barn han var, tror inte också ni att den som blott en soppskål har vill ej ha gossar i. Sing dudeldej, sing dudeldej, sing dudeldej, sing dudeldej, sing dudeldej, hur lilla geda mig. Den dagen hade de köttsoppa med grönsaker till middag i Katthult. Måste du sörpla så, Emil? Ja, annars vet ni inte att det är suppe. Alla fick äta så mycket de orkade och sen var skålen tom. Det var bara en liten slurk kvar på botten. Den slurken ville Emil ha. Och det enda sättet att komma åt den var att köra ner hela huvudet i soppskålen och sörpla i sig slurken. Nej men Emil! Jag sitter fast! Nej men kära barn! Vänta, kom här ska jag hjälpa dig. Ett Kom. sånt stölleprov. Vad skulle du köra i det huvudet för? Det kan ingen hjälpa. Skålan sitter där han sitter. Åh, vår fina soppskål. Vad ska vi då ha ärtsoppa i på torsdag? Ja, vi ska väl inte ha pojken i skåla till på torsdag, din dumming. Nej men kära hjärtanes, vad ska vi göra? Men vi får ta spiskroken och vi får ta den. Och dunka sönder skål här med. Är det för en bättre? Skåla har ju kostat 4 kronor. Men kära, vad ska vi göra då? Jag ser Emil. Var inte ängslig du, Emil. Maken har ändå aldrig varit med om. Bli! Släpp ner mig! Låt bli, har jag sagt! Emil gråter. Det gör jag visst inte. Det är köttsoppor. Ja, vi får ta till spiskroken i alla fall. Det hjälps inte. Aldrig i livet. Skåla kostar ju 4 kronor. Nej, då är det bättre att föra till doktorn i Mariannelund. Han tar bara 3 kronor så tjänar vi ju 1 krona. Ja, det var bra. Det gör vi. Pappa.
Köp något åt mig då. Köp och köp, jag hör aldrig annat. Och spänn för Alfred. Här gäller det att komma iväg till doktorn innan han stänger. Ja. Ja, nu fick de bråttom i Katthult. Ja, vi får väl ta snyggetea lite grann i alla fall. När jag nu ska till doktorn. Kan med honom går i alla fall inte. Nej, det går inte. Och tvätta öronen går inte heller. Nej, men det skulle behövas, det vet jag. Ja, jag får försöka krävs ur lite i alla fall. Aj! Nej. Aj! Nej, men oj! Aj, nej! Vad är det nu då? Jag sitter fast! Jo, så går det. Men är ni från vecka alla människor? Finns det ingen mer som ska klä in sig i soppskåla? Gör det för all del. Kan jag ta stora hösgrinna och frakta hela Katthult till doktorn Marianne Lund? Nej, du får nog höra som det är, Emil. I alla fall. Ja, du är lite nyttigt av den här soppskålen. Ja. Detta elände ska det aldrig ta slut. År ut, år in. Lycka till! Det kommer att pratas i Lönneberg om det här. Ja. Det tänker jag att du säger till Krösa-Maja. Se efter det lida ordentligt! Adjö då, Emil. Adjö! Och ajöss med soppskåla. Nej, men vad i alla tider? Ja, den ungen. Stackars Svensson ska säga då. Titta! Det måste vara Emil! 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 Det är då märkligt vad han kan hitta på. Här får du fara kring som ett spektakel. Det är inte roligt. Nej, men tänk på att du tjänar en krona. Det är inte var dag du gör det. Det ser inte klokt ut. God dag, Jocke. Hur är det med det? För all del. Det var ju underlig mysse han fått, Emil. Ska de ha sådana nu för tid? Nej, det ska det inte. Men det var inte var dag Emil kom till Marianne Lund, så han tyckte det var roligt ändå. Fast han inte såg mer än spetsen på sina kängor under soppskålskanten. Upp och ner och upp. Grisen gal i granens topp. Och en mus i vårt hus svär och tuggar snus. Lammet skäller, värper karameller. Hunden jamar, lilla grisen gal. Upp och ner och upp. Grisen gal i granens topp. Och vår stut flyger ut. Nu är visan slut. Där har du prinsen som rider på en häst. Kära hjärtanes, hur har det här gått till? Ja, det är ren olyckshändelse, ingenting annat. Fryser om öronen, pojk. Nej, Och vad har den där mackapänen på huvudet för då? för annars fryser jag med öronen. Jo, Emil kunde minsann göra sig rolig han också. Nästa, varsågod. Jag tycker det här är mer angeläget, så gå före ni. Och tack snälla, får vi verkligen göra det. Tack så hemskt mycket. Ett ögonblick. Det är alltså så att ni har hosta och smärtor i bröstet, så vitt jag förstår. Nej, se det är så att pojken vår, han... Jo, det är så han har fastnat, pojken. God dag på dig. Hur var du då där inne? Tackar bra. Ja. Där rök 4 kronor. Kostar det 4 kronor skålen? Ja, det må jag säga, tur i oturen, det har ni haft. Jag tar nämligen 5 kronor och ibland mer. För att få ut huvuden ur soppskålar, det är inte lätt. 5 kronor? Jag trodde doktorn bara tog 3. Nej, på min nära 5 kronor och aldrig ett öre under det. Men nu har ju pojken klarat av det själv. Ja, han gjorde det, ja. Ja, det gjorde han. Så då kostar det ingenting då. Nej, det gör det inte. Ja, det var ju angenämt. Varsågod. Där ute är en soptunna. Där kan ni kasta skärvorna om ni vill. Adjö. Tack. Tack så mycket. Soptunne. Aldrig i livet, den här kan vi ju limma ihop.
Men tänk nu, vi tjänar kronor igen. Vad ska vi köpa för den? Köpe här köps ingenting. Men det var bra gjort av det, Emil. Och med så vi knappt betalar något. Därför är det inte mer än rätt att du får 5 öre. Som du kan lägga i din sparbössa. Hade nu Emil varit en vanlig unge så hade det inte hänt mer den här dagen. Men Emil var ingen vanlig unge. Gissa vad han gjorde. Oj, Vad är det? 5-öringen. Den ligger i magen nu. Kära hjärtanes, det menar väl inte? Jo, Far, jag ska få ut 5-öringen ur pojken. Ja, vi får fara tillbaka till doktorn. Jo, du kan räkna ut det fint. Du. Ska vi betala doktorn 5 kronor för att få ut en 5-öring? Ja, vad hade du för betyg i skolan? Skulle jag bra gärna ville veta. här inne ligger han. Men det gör ingenting. För jag kan vara min egen sparkis och ha 5-öringen i magen. Ja, ni pratar som ni har förstånd till bägge två. Anton, jag sa inget den gången han åt upp sina byxknappar. Men en 5-öring, det kan gå illa. Tro mig, den är mer hårdsmälten. Menar du det? Ja, Kan det verkligen vara farligt? ja visst. Ja, det är väl bäst vi vänder om då. Ja. Tack för det. Vad nu? Har ni glömt någonting? Nej, men... Det är bara det att du har Emil svalt en 5-öring. Ja. En 5-öring? Det må jag säga. Och han har verkligen svalt den. Jo, Emil, han kan allting. Ja, och nu undrar vi om doktorn kunde operera för sådär en 4 kronor eller så. Ja, 5-öringen, det går bra till att få behålla. Försök inte. Det är min 5-öring. Nej, någon operation behöver vi väl knappast ta till. Ni kan vara säkra på att senast torsdag kommer 5-öringen ut igen. Det sköter naturen, det lovar jag er. Men du ska äta 4 vetebullar. För det är nämligen så att 5-öringen kan behöva lite sällskap så den inte river dig i magen. Jaha, vad kostar det den här gången då? För ordination, menar jag. Det blir ingenting. Ja, det var ju angenämt. Tack så mycket då, doktorn. Adjö. Tack, tack. Nästa, varsågod. Ingenting tog han. Men tänk vad pengar vi har tjänat nu. Ja, så här bra affärer har vi aldrig gjort. Nej, det är en bra doktare, det är det. Ja, och nu går vi till hembageriet och köper bulle åt Emil. Man kommer aldrig på fråga. Bulle, vi har väl bulle som vi klarar oss hemma i Katthult. Men jag är hungrig nu. Ja, Anton. Om jag får låna 5 öre kan jag köpa mina bullar själv. Betalar jag tillbaks 5 öre om ett par dagar. Säkert som öga. Kan du? Det var den bästa medicin jag har fått i hela mitt liv. Mimar hon lunker fäller med fast hos och nägelbentre. Vad hjälper det? Emils pappa var alldeles ovanligt glad och munter för så här bra affärer hade han inte gjort på länge. På jämnar väg. Lina! Nu kommer det! Nu kommer det! Åh, vad skönt att vara hemma igen. Åh, du lilla Ida. Kom till. Oj, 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 oj. Så, ja. Nämen. Då. Bara ingen kommer röret. Nu då, Alfred! Nu blir det köttsoppa igen i Katthult. Det är fin soppskål det här. Vilken tror att pappa kunde laga den. Men hur gjorde du när du skulle få in huvudet i skålen? Det var ingen konst må du tro. Jag gjorde bara så här. Aj, jag sitter fast. Förgrömmade unge. Nej.
2 dagar senare fick Emils pappa tillbaka 5-öringen av Emil. Det var ändå en liten tröst. Varsågod. Betala mina skulder, det gör jag i alla fall. Ja, det var historien om Emil i soppskålen det. Hör nu på, god vänner, så ska jag för er berätta vad vår Emil gjorde en dag i sköna maj. Upp i Katthults flaggstång hissade han sin lilla syster. Stod sen lugnt och såg henne hänga där på svaj. Hur geda mig som barn han var, fast Ida var rätt nöjd. Ty ingen annan svävat har på denna höga höjd. Den här söndagen skulle det bli kalas i Katthult. Goa kalver, kommer samme! Ska hon nödvändigt kalve just när vi ska till och ha kalas? Det bråkar, det måste vi se. Nej, inte nu. Inte nu när jag har finkläderna på. Så här. Ja, det är hög flaggstång vi har. Om jag satt där uppe då kunde jag nog se ända till Mariannelund. Vill att jag ska hissa upp dig? Vi är tokigt. Det går väl inte. Det vet du inte förrän vi har försökt. Jag vill se Mariannelund. Då ska du få det också. Nu började gästerna komma och flaggan gick i topp. Där var den fina fru Petrell som kom farande ända från Vimmerby för att få smaka på mor Almas goda korv. Och så prosten och prostinnan förstås ju. Och det var fint folk på det här kalaset, inte bara bönder minsann. Kära fru Petrell. Ja. Ett sånt välsignat väder vi har fått. Just det. Ja, inte sant. Riktigt till att hålla kalas i tycker jag. Det är underbart att komma ut. Vad ser du för någonting där uppe? Allt möjligt. Vadå? God dag. Ser du inte Mariannelund? Nej. Vill du komma ner då? Nej, för det är roligt att se Lönneberga. Och flaggan är också hissad, just det. Fru Petrell var mycket närsynt, så det här var vad hon såg. Något rött och vitt som inte alls såg ut som svenska flaggan. Ursäkta att jag inte tar emot. Men vi hade kalvko. Vi skulle nödvändigt kalva mitt under kalvekalaset. Nej men Anton, nu måste du förklara vad det här ska betyda. Varför har du hissat Dannebrogen? Anton! Dannebrogen. Emil visste inte vad det var för någonting. Han hade ingen aning om att det var den röda och vita flaggan som de har i Danmark. Men så mycket visste han att det röda och vita i toppen på hans flaggstång inte var någon Dannebrog. Det är inte Dannebrogen, det är bara lilla Ida. Det är bara jag ser hela Lönneberga. Ida! Förrömmade unge! Hur bär du det åt? Nej! Jag vill inte vara här uppe. Ta inte med mig. Nej men, Ida! Jag vill vara här uppe. Ida! Vad sa jag? Ida! Förrömmade unge! Nu blir det snickerboa. Har tid och evighet då. Ja, så hon ville se Mariannelund. Har du inte snickerboa? Begrundet i det. Och begrundet i det hus. Begrundet i det hus. Det här går jag bara inte med på. Men jag struntar i deras gamla kalas.
Det är gott. Fy tjuvingen var mycket nässlor. I den matbon kunde man verkligen bli hungrig. Uppe i taket hängde rökta skinkor och korvar och runda paltbrödskakor i långa rader, för Emils pappa tyckte mycket om paltbröd med fläsk och vit sås. Och en trall och en trall och en trall. Men han var ju ändå så gammal, Johansson. Och kära hjärtanes, vi har ju glömt Emil. Nu har han fått sitta alldeles för länge. Snälla Anton, vill du gå hem till utan? Ja, inte var det meningen han skulle bli där så länge. Nej, men lugnt och skönt har det varit. Då får du komma ut, Emil. Emil är inte här. Va? Det var då märkligt. Vart har han tagit vägen? Han har väl rymt genom fönstret den luven. Nej, det här kan aldrig stå rätt till. Här är ingen fot trampet. Ingen människofot åtminstone. Han kan väl inte ha flugit heller? Jo, det kan han. Han kanske har blivit förvandlad till en duva. Ja, jag syns inte till några duvor. Nej, men det där är kanske Emil. Det tror jag knappt du, Lillida. Alma! Alma! Emil är försvunnen. Emil! Emil! Lina brukade sjunga en visa för Ida om en stackars flicka som blev förvandlad till en duva och flög till himlen. Varför skulle då inte Emil kunna bli förvandlad till en höna? Han måste vara i snickerboa, kan du väl förstå? Ja, men han är inte det. Ja, men vad kan han då vara om han inte är snickerboa? Ja, se dem själva så får ni se. Emil! Men vad är det här? Borta är han, det är visst och sant. Vem i all sin dar har gjort alla de här trägubbarna? Ja, det är ingen annan än vår lille Emil, det är inte. Och nu är han borta. Emil! Flyg inte till himmelen. Jag ska ge dig hönsmat så mycket du vill. Bara du stannar i Katthult. Ja, de stackars människorna i Katthult var de letade. I vedbon och mangelbon, men där fanns ingen Emil. I fårhuset och hönshuset och brygghuset, ingen Emil. Kan du tro, ja. De underjordiska måste ha tagit den. Det har gjort något i ångrer. Det kan du hälsa det underjordiska från mig. De letade i stallet och i lagorn och i svinhuset. Där fanns ingen Emil. Då tittade de i brunnen. Ja, se om brunnsgubben har fått tag på den. Då är det ute. Kom fram! Det fanns ingen Emil där heller. Då sprang alla till bäcken. Som tur var hittade de ingen Emil där heller. Ja, den näcken. Ser du barn jag är ute efter? Det är barnen som är lättast att fånga in. Det vänjer Emil honom snart å med. Om det nu är näcken som tatt den. Det är ingen näck som har tagit Emil. Det är klart att han finns någonstans. Ja, var inte ledsen. Han kommer snart till rätt igen. Nej, det tror jag inte. Jo, det... Och jag som trodde det här skulle bli ett roligt och bra kalas. Ja, han... Anton. Vad i all världen ska vi ta oss till, Anton? Vi får väl ta fram maten. Ja, vi kan ju inte låta folk svälta ihjäl när vi har bjudit hit dem. Bäst vi går hem allihop!
Ingenting blir bättre av att maten blir fördärvad där. Det där var bra sagt av Emils pappa, för alla hade blivit hungriga medan de sörjde och letade. Alma, korven. Korven? Åh, ja visst, ja, vi har ju glömt korven. Lina, vill du hämta korven du? Ja. Ja, många barn har försvunnit och aldrig syns det mer. Det vet man ju. Kära Krösa-Maja, nu får vi inte tro det värsta. Det får vi verkligen inte göra. Vad är det med dig? Vad är korven? Följ med mig allihop så ska jag visa er något. Vad har du nu hittat på för dumheter? Ja, följ med mig säger jag. Så ska ni få se vad det är för dumhet jag hittar på. Det var en underlig pie jag har. Ja, hon liknar ingen annan pie i hela Lönneberga, det är säkert. Men det är bäst vi följer med henne. Ja, ja. Vad är det, Lina? Lina! Emil, vår lille pöjk! Ja, Emil, lille Emil. Han är inte förvandlad. Inte mycket åtminstone. Lever han? Ja, Gud vare tack och lov, han lever. Emil, vakna. Du. Han tycks ha ätit korv. Ja, och nu kanske ni förstår varför jag inte kunde hämta någon korv. Lille Emil, vad du har skrämt oss. Tänk att en enda liten upphittad pojke full med korv kunde göra så många människor så glada. Ja, huvudsaken att han lever, våran Emil. Ja. Korven, det kan du göra detsamma. Ja. Men jag lämnar snutt i alla fall. Det vet jag. Ja, men den får vi ge till fru Petrell då. För näst efter Emil vet jag ingen som är så galen efter korv som hon. Så kom kvällen och det var slut på kalaset i Katthult. Alla får hem var och en till sig. Ja. Åh ja, och tacka Emil för att han sparade av korven. Det var verkligen snällt. Ja. Adjö. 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 De var allihop rätt så nöjda, för de hade fått en ny historia att berätta om stackars Svenssons i Katthult och deras illbattning till pojk. Så kom hösten med regn och rusk. Kalla på! Hö! Hö! Här är din latoxe! Då har du inte slutat! Hö! Hör du det, din latoxe? Det var tur för Alfred att han hade Emil att prata med. Det var viktiga saker minsann de hade att prata om. Lina, hon går där och tror att du ska gifta dig med henne. Men det tänker du väl inte, Alfred? Nej, det törs jag inte. Men det värsta är att jag törs inte tala om det för henne. Vill att jag ska göra Totte? Jag törs må du tro. Nej, det måste sägas lite fint. Jag kan inte busa iväg hur som helst. Att Alfred, det vore väl det bästa för oss att i graven tillsammans vila på. Där inga falska vänner kan skilja oss åt och vårt bröllop i himmelen ska stå. Och nu så är det färdigt, tjolittan. Nu är det Månsson, ska du ut i laggården och ta den stora laggårdskörken. För grämmade unge, ser du inte vad du gör? Här ligger en annan och skurar och försöker ha det lite snyggt. Och så kommer du och drar med dig halva småla in på köksgolvet. Nej, nu sannoliken. Ta det lugnt, Lina. Ja, du håller med förstås. Vad han än gör, ut med det. Hon är så petnoga. Den som gifter sig med henne får det inte lätt. Nej. Hur ger det mig? Nu låg höstmörkret tungt över Katthult.
Redan vid 3-tiden på eftermiddagarna måste man tända fotogenlampan i köket. Sedan satt de där inne allesammans och pysslade var och en med sitt. Emils mamma spann fint vitt garn som skulle bli till strumpor åt Emil och Ida. Lina och Krösa-Maja kardade ull. Emils pappa pliggade skor och sparade på det viset mycket pengar som byskomakarna annars skulle ha haft. Alfred lagade sina egna strumpor och det behövdes. Emil och Ida lekte under fällbordet som barn i Småland har gjort i alla tider. Ja. Du kan slita skor du, Alma. Som du går på så får den ju köpa nya skor. Ideligen. Minst vart 10:e år. Ja, just det. En kunde ju spara lite på skodonningarna. Du kunde ju gå barfoten. På sommaren åtminstone. Ja, och hoppa på ett ben om vintern, va? Vad i all världen har ni för er? Vi har en varg här under bordet. Emil säger att Månsen är en varg. Då har han aldrig sett någon varg inte. Har du det då? Ja, ser ni förr i världen, då fanns varg i massor här i Småland. Vi hade mycket åt i Lönneberga. Men våra manfolk grävde varggropar, ska jag veta, och det följde ner där och det blev ihjälskjutna. När jag var liten, det var en vinterkväll jag var på väg hem. Då hörde jag en hoper varje yle bort i skogen. Och hur var vad jag sprang. Då var väl du rädd, Krösa-Maja? Jo du, men vet du vad det var som var värre? Nej, vad då? Det fanns varulvar. Varulvar? Vad är det? En varulv, det är en... Oj, jag vågar inte ens att säga det. En varulv, den ena hälften är en människa. Och den andra hälften är varg. Och han är ute och smyger bara när det är månsken. Han är så gott som ett spöke, förstår ni? Hur vet han mig? Ja du, möter du en varulv på natta, då är du ute med dig. Och ett hemskare odjur, det finns det inte. Och därför tycker jag att folk skulle stanna hemma om nätterna och inte ränna omkring ute när det är månsken. Just det. Hör nu, Krösa-Maja. Sitt inte och skräm upp barnen nu igen. Jo, gör det. Det är rätt om gamla mördare och spöken, mylingar och sånt där. Nej. Nu är det slut med det. Men berätta hur man gör en varggrop i alla fall. Nästa morgon satte Emil igång att gräva varggrop. För han trodde att har man bara en varggrop så nog får man en varg i den. Huvudsaken är blir klart och snön kommer. När det blir snö och kallt, det är då vargen kommer ut ifrån skogen. Hur vet han mig? Förresten så tror jag att Alfred hjälper mig. Och det gjorde han. Annars hade nog aldrig Emil fått sin varggrop färdig. När det nu kommer snö på det här så trillar vargen rakt i. Tjong så ligger han där. Ja, tjong så ligger han där. Tjong så ligger han där. Sen var det bara att vänta på vargavintern som skulle komma. Och den kom också. Strax före jul knäppte det till och blev kallt. Och sen satte det just snöa så det var en glädje åt det. Över hela Katthult snöade det. Och över hela Lönneberga och över hela Småland. Nu hade alla bråttom i Katthult för där gjorde de minsann jul ordentligt. Man fick knappt plats själv i köket för alla paltar och fläskkorvar och grynkorvar och hackekorvar som trängdes där med skinkor och sylta och rebenspjäll och jag vet inte allt. Och alltihop kom från stora julgrisen som de nyss hade slaktat. Och så ljus förstås, det skulle man också ha. Emils mamma och Lina höll på nästan en hel natt och stöpte ljus. Stora ljus och små ljus och grenljus, för nu skulle här minsann bli jul. Och Emils pappa gick ner på logen och rotade fram ett par havrekärvar som han hade sparat åt sparvarna. Ja,
Det är ett enda stort slöseri och vanvett. Men sparva ska ju leva det också när det är jul. Men den spar jag till nästa jul. Det gör jag. Det var fler som också måste leva när det var jul. Alla jonen i fattigstugan. Du vet väl inte vad jon är och inte fattigstuga heller. Och det ska du bara vara glad för. Fattigstuga var någonting som fanns förr i världen. Om du tänker dig en liten usel stuga med ett par rum i och hela den stugan full med fattiga, utslitna gamla människor som sitter där tillsammans i en enda röra av bara lort och löss och svält och elände. Då vet du vad fattighjon är och fattigstuga. Jaså du Jocke, där är du. Vad har jag sagt? Har jag inte sagt att du ska hålla dig inne? Han hade ju inte gått så långt den här gången, va? Snart tag in. Du gör inte om det. Så mycket vet det. Jag har annat att göra än att skena och söka efter dig. Och du är inte klok nog att hålla reda på dig själv. Begriper du det? Se hon går fram som en rytandes lejon bland fårajorden. Ja, det var kommandoran det. Det var hon som bestämde i fattigstugan. Emils mamma skickade Emil till fattigstugan med julmat. Korv och skinka och sylta och palt och allt möjligt. Och så en dosa snus till Alfreds farfar. Kom in. Nej, men vad i alla tider? Vem är det som kommer här? Är det inte själv Emil? Mamma ville skicka lite mat till er. Lite julmat. Gud signe henne. Gud välsigne henne. Jag ser hon har ett gott hjärta. Ja, käre mor i kallen. Hon vet vad de fattiga behöver. Och snuset här är särskilt för Alfreds farfar. Alltså, jaha. Ja, då ska han väl få det då. God jul allesammans! Hälsa och tacka mor så mycket. Ja, det ska jag göra. Få se vad här finns nu då. Ja, det är kallt. Det tar vi sticker upp lite med detsamma. Nej, jo det kan du tro. På julafton ska det bli av. Och jag som var så hungrig. Inte före julafton. Där sätter jag i mitt skåp uppe på vind. Och gnåde den som sticker näsan dit. Och så kom julen. Under hela julottan satt Emil dyr, stilla och tyst. Ja, han uppförde sig så fint att hans mamma skrev i den blå skrivboken. Den gossen är egentligen from och gör inga hyss i kyrkan åtminstone. Emil och Ida lekte så snällt med sina julklappar och över Katthult vilade den ljuvligaste frid. Men så kom annandagen och då skulle Emils mamma och pappa fara på julkalas till Skorphult som låg i andra ändan av socknen. Alla i Lönneberga kände ju till Emil så därför var barnen inte bjudna. Lina skulle ju egentligen vara hemma och passa barnen den här dagen men hon ville nödvändigt följa med i släden för att hälsa på morsin som bodde i ett torp nära Skorphult och hon var arg så hon tjöt för att hon inte fick komma med. Tjut inte Lina. Du får följa med i all sin dar.
Får jag verkligen det? Ja, jag kan se efter barna. Ja, men du vet hur det är med Emil. Ja, Emil är en liten rar gosse. Mhm. Han gör inga hyss när det är jul åtminstone. Nej, du gör inte det, förstår du. Hörde du vad jag sa? Ja! Hoppla! Nu ska vi ha livat! Siggeblås! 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 Konstigt att han inte har kommit än. Vad i alla tider kan han vara? Han har väl gått till Katthult. Som vanligt. Vad har han jämt i Katthult att göra? Jaha, idag kan han nog ha en hel del att tala om när han kommer dit. Vad menar du med det? Hör du, Klossan, du måste till Katthult och se till att du får hem Stolle-Jocke. Och det är tvärt. Nej, det menar du väl ändå inte? Ge mig min byssa, Alfred, så jag får ta ihjäl kommandoran. Nej men Emil, lugna dig. Det är farligt att bli så där arg. Det bryr jag mig inte om, för nu är jag arg. Titta, det kommer Lill-Klossan. Ja, det gör hon, ja. För att ta hem mig. Åh, minsann. Hon hade gömt alltihop i sitt skåp uppe på vind. Och när hon skulle ta fram det på julafton så var det en liten ussel korv som fattades. Och då blidde hon alldeles galen. Och hon sa, om inte den bekände som hade tagit korven, då blir här en julafton så Guds ängle gråter, sa hon. Och det blev det också. På hela jula har vi bara haft härsken sill till att äta. Men kommandora, och satt uppe på sin kammare och åt palt och korv. Så det var underligt att det inte pep ut genom öronen på henne. Jag kikade på henne en gång i timmen. Och hon bara satt där och åt och åt och åt och åt. Och så snuste hon lite då och då utav Jockes snus. Mitt snus. Det är bäst att vi går nu, Jocke. Ja du farfar. Stackars den som är fattig. Jag vet den som ska ställa till kalas. Vem då? Det ska jag. Varenda Jon ska komma hit till Katthult på kalas. Och det är tvärt. Inte kommandoran med. Nej då, men det är andra. Emil, är du säker på att det här inte är något hus? Ja, som sagt är det, Emil. Nej då, det är inget hus. Det är ett sånt där pået som Guds änglar klappar i händer åt. Så det är så. Och mamma skulle nog också tycka om det. Ja, men pappa då? Men det blev som Emil ville, det blev det ju alltid. Upp och ner, ner och upp. Grisen gal i granens topp. Och en mus i vårt... Vid det laget snusade kommandoran just upp det sista av Stolle-Jockes snus. Nu satt hon där och kände sig dyster, så där som man kan bli när man har gjort orätt och dessutom har rätit på tok för mycket på allt. Goddag. Goddag på dig, Emil. Nej men se lille Emil. Vad vill du då? Det är väl inte så jag glömde min fällekniv när jag var här sist? Nej, Emil. Någon fällekniv har du åtminstone inte jag sett. Eller har ni det? Har någon av er sett Emils kniv någonstans här inne? Nej, inte har jag sett en. Nej,
Där hör du, Emil. Ja, då får jag väl gå igen då. Smakade korven bra? Och sylta och allt det andra. Ja, visst. Ja, visst. Hälsemor att det var så gott. Det var det verkligen. Ja, det ska jag göra när hon kommer hem. Men mamma och pappa är på kalas i Skorphult idag. Kalaset i Skorphult? Jaså, du bjuder på kalas nu igen? Jojomensan. Och 17 ostkakor. Vad sägs om det? Och bevara oss. Men tänk så många ostkakor. Och nu ska ni få se att de sätter råd till Skorphult. Är som Mare. Hon låser dörren. Vi får ta ut dem genom ett fönster. Ja, men det är innan fönstret. Det går inte att öppna ju. Hur ska vi få ut er? Finns det inga fönster att öppna? Där uppe. Jo, det fanns det. Fönstret i kommandorans kammare. Och tur var det ju att Alfred var så stor och stark och Jonen så magra och lätta. Kapparna är inte för att ge så gott som i festen nu. Ja, det är som du tror. Ja, mig får ni inte ut på såna här stöllebror. Vill du inte vara med på kalaset? Mina ben orkar inte gå på kalas längre. Det var synd det, men jag ska skicka med lite kalasmat hem till dig. Ja, Gud välsigne det för dig, Emil. Vi går i förväg och gör i ordning. Ja, se, det är den här ensamheten som gör att den inte kan gå så fort. Det stämmer. Jag tänk när kommandoran kommer hem och finner fattigstugan. Det blir allvarligt. Ja, det blir lagom åt henne. Det står utan jord och se hur gott det är. Jag har inte hört om ett julkalas på 20 år. Ja, men då kan det vara på 10. Ja, det var det värsta. Se, där är ljus och salighet utan gräns. Välkomna allesammans. Nu ska här bli kalas. Och nu vill jag att du ska veta vad det stod på köksbordet i Katthult den här annandagen. Där stod 1 fat med palt, 1 fat med fläskkorv, 1 fat med sylta, 1 fat med leverpastej, 1 fat med bräckkorv, 1 fat med köttbullar, 1 fat med kalvkotletter, 1 fat med revbensspjäll, 1 fat med grynkorv, 1 fat med potatiskorv, 1 fat med sillsallad, 1 fat med saltkött, 1 fat med rimmad oxtunga, 1 fat med hackekorv, 1 fat med stora julskinkan på, 1 fat med stora julosten på och limbröd och sirapsbröd och fint rågbröd. 1 stånka enbärsdricka och 1 kanna mjölk. 1 karott med risgrynsgröt, 1 bunke med ostkaka, 1 skål katrinplommon, 1 fat med äppelkaka, 1 skål med vispgrädde, 1 skål med jordgubbssylt, 1 skål med ingefärspäron. Samt 1 liten helstekt spägris garnerad med sockerkristyr.
Lilla Ida stod och såg på hur de allihop vräkte i sig. Hon förstod att så där äter bara den som är riktigt utsvulten. Men så blev hon rädd. För plötsligt kom hon ihåg att imorgon, då skulle ju alla släktingarna från Ingatorp komma till Katthult. Och här gick kalasmaten all världens väg. Emil, är du säker på att det här inte är något hus? Tänk på att det kommer från Ingatorp imorgon. Det här är det redan tjockt så det räcker. Det är väl bättre att maten kommer där jag nytte. Ja. Aha, vad vill det här säga? Var är ni? Var är alla människor? Kommandoran blev räddare än hon hade varit någon gång i sitt liv. Vem är det som kan gå genom låsta dörrar? Ingen mer än Guds änglar i himlen. Ja, så måste det vara, trodde kommandoran. De usla stackarna som hon hade lurat på deras korv och palt och snus. De hade blivit hämtade av Guds änglar till ett bättre ställe än fattigstugan. Bara henne hade de lämnat kvar i jämmer och elände. Vad skriker du för? Vad var det? Vad är det? Ligger du där? Var är alla de andra? Det säger jag inte. Det säger du! Annars ska du få se på annat. Det var så gott det här. Ja, nu har jag då tagit tabberas på sillsalladen. Nu har jag tagit tabberas på ribbespjällen. Tagit tabberas, sa de. Och det betydde att de hade tagit alltihop så att det blev tomt på faten. Det var därför som det här kalaset sedan i alla tider kallades för Stora tabberaset i Katthult. För du ska veta att det berättades om det länge efteråt, både i Lönneberga och i andra socknar. Ja, det är bara grisen kvar. Uschar, han är som ett litet spöke, den törs jag då inte på. Nej, en sån har jag aldrig sett förr. Nej men saliga Amalia, henne har vi ju glömt. Vad ska vi ta med oss till henne då? Ja, vi får väl ta grisen då, även om man ser ut som en spöke. Eller vad säger du, Emil? Ja, hon får väl ha grisen då, kan jag tro. Ett litet fattigt barn jag är, men glad jag är ändå. Jag vet min gode fader som bär omsorg om de små. Han älskar mig, han är mig full, hans hand mig leda skall. Hans kärlek är mig mer än guld. Nu skäms kommandoran och kommer sig inte för mig att gå in. Hon skulle vilja kika genom ett fönster först och se om det verkligen är hennes fattighjon som håller kalas där inne. Men hon behöver en låda eller någonting att kliva på. Hon går en sväng för att leta reda på något. Och någonting hittar hon. Men inte en låda. Hon hittar en korv. Ja, nog är jag mätt. Men en korv i alla fall, en korv. Det var så de fångade vargar i Småland förr i tiden. Siestabudet är slut och mina sorgedagar skulle också ha en ände. Du är så tvärmättigt och Emil så orkar inte ta ett steg. Ja, då får vi ta vedkärken, Alfred. Och iväg bar det ut för Katthultsbackarna så att det bara rök om det. Och alla jonen skrek av fröjd, för det var ju så länge sedan de hade åkt kälke.
Och så kom de hem till fattigstugan och hittade märkvärdigt nog dörren öppen. Och de gick in och vacklade till sängs alldeles förbi av mat och källkokning. Men gladare än de hade varit på många år. Men stackars kommandoran, hon var så lagom glad. Det var en djup varggrop han hade gjort, Emil. Men skrika på hjälp, det ville hon inte göra i första taget. För hon skämdes ju och hon trodde nog att hon skulle kunna ta sig upp själv i alla fall. Vad var det? Det har kommit varg i min varggrop. Mamma. Det var ett konstigt läte på den vargen. Hör! En varulv. Emil blev besviken när han såg vad det var för en varulv han hade fått i sin grop. Men sen kom det för honom att man kanske kunde tämja kommandoran lite så att hon blev lite snällare mot Stolle-Jocke och de andra. Kom hit ska du få se vilken lurvig ful bäst har kommit i min grop. Emil, är du säker på att det är en varulv? Ja, det kan du tro. En arggammal varulv, det är vad det är. Och det är det farligaste som finns. Ja, för det är ju så glupske. Jo då, den där har nog glufs i sig mycket i sina dagar. Men nu är det slut. Alfred, ge mig min bysse. Nej, Emil, du ser väl vem det är? Jo, nu blev kommandoran rädd minsann. Hon visste ju inte att det bara var en leksaksbössa Emil hade. Den som Alfred hade täljt åt honom. Hörde du Alfred vad varulven sa? Nej. Inte bryr jag mig om det heller. Ge mig min bysse. Emil. Tycker inte du varulven är lite lik kommandora? Jo, fast kommandora är värre. Ja. Undrar vem det var som tog den där korven ur skåpet förresten? Det var jag. Och herregud, förlåt mig för detta. Jag tog korven, det gjorde jag. Alfred, ser du inte att det är kommandora och ingen varulv? Jo, kors i krösa Mose. Hur kunde vi ta så fel? Alfred, hjälp henne upp. Här. Jag tog korven, men det hade jag glömt på julafton. Det svär jag på. Ja, då var det ju bra att de fick sitta där en stund och komma ihåg. Det är nog inte så dumt med varggrop i alla fall. Och så var det 3:e dag jul. Det var då släktingarna från Ingatorp skulle komma till Katthult på kalas. Hurdant kalas kunde det bli? Åh ja, för all del. Det fanns nysaltat fläsk i saltkaret ute i matboden. Och stekt fläsk med potatis och löksås, det kan man bjuda en kung på om så skulle vara. Men Emils mamma skrev i den blå skrivboken: 3:e dag jul i min nöd om kvällen. Idag har han suttit i snickarboden hela dagen, det arma barnet. Visst är han egentligen from den gossen. Fast ibland tror jag att han är skvatt galen. I början av mars kom årets sista snöstorm. Första veckan i april var det islossning i Katthultsbäcken.
och 14 dagar senare låg marken bar på ängar och gärden. Men när Alfred skulle börja vårplöjningen, då var det dags för snöfall igen. Men sen gick det undan och det blev mer och mer vår. Ja, vintern hade gått och det hade blivit vår och sommar och allting var sig likt i Katthult. Emil! Emil! Förgrämma! Nu ska du få det. Förgrämma! Nu öppnar du! Emil! Lugna mig och Anton och lugna. Var det toffla? Ja, hur ska jag kunna veta det då? Anton och lugn. Här är tofflan. Men ibland nöjde sig Emil med att vara en snäll liten gosse som smällde flugor. I dalen där som de stämt sitt möte, där vilar hon sig i kvällens sköte. Så går hon längtande dalen om, men ingen Alfred till henne kom. Nej! Det var en fluga som gick och spatserade på dig. Försök inte. Hon går i oro och längtans kvalen. Då hördes ljuda ett skott från dalen. Hon dignar ner men hon fattar mod. Ty Alfred ligger där i sitt blod. Hur geda med såna slagdänger du sjunger? Lina, kom och hjälp med ett slag. Hör Alfred, har du sagt det där till henne? Vilket då? Att du inte vill gifta dig med henne? Nej, det har jag inte. Varför säger du det inte för? Nej, det måste göras lite fint har jag ju sagt. Det är liksom lite finkänsligt förstår du. För annars blir du ju ledsen. Men du måste säga det snart. Ja, jag ska. Om jag bara kunde komma på något fint sätt. Flickan sa, kommer höst, finns för mig ej kärlekströst. Som en dröm svinner bort, så är livet kort. Men i jordens famn, där jag når min hamn, ska jag ännu sakna den ljuva kärleken. Sucka då i min grav, ge mig ännu hålla av. Inget mer ber jag om, kärlek kom och kom. Alfred! Ja, så där är du Lina. Ja. Hör du Lina, det är en sak som jag länge har tänkt att säga dig. Vadå Alfred lille, vad är det du ska säga? Jo, hör du, det där gifteriet som vi har talat så mycket om. Hör du, det tror jag vi tar och skiter i. Ja, så sa han stackars Alfred. Jag borde väl knappt berätta det för dig för jag vill ju inte lära dig några fula ord utöver dem som du redan kan. Men du får komma ihåg att Alfred var bara en fattig dräng i Lönneberga och det är inte du. Han kunde inte tänka ut något finare sätt att säga det på stackars Alfred. Lina blev förresten inte ledsen. Skiter i! Tror du ja? Det ska du få se då. Och Alfred förstod i den stunden att han nog aldrig skulle komma ifrån Lina. Men just den här kvällen ville han ändå vara lycklig och fri. Och därför gick han med Emil ner till Katthultssjön för att meta abborrar.
Det var en kväll så skön som den nästan bara kan vara i Småland. Koltrastarna sjöng och myggen surrade. De satt där, Emil och Alfred. De pratade inte mycket, men de hade det ganska bra. Vet du vad jag ska göra imorgon, Alfred? Nej. Är det något hus? Ja. Det vet jag inte. Det vet jag aldrig förrän efteråt.